idag att testa visan. Jesus, skulle lätt lätt. Hur många gummiankor finns i badkaret? Gummilättlätt, hur många gummiankor finns i vårt kar? Vi räknar dem, på gången, 2, 4, 6, 8 och 10. Vi räknar dem igen, 2, 4, 6, 8 och 10. Ja, det var bra, visst var det kul och